Ja men hallå där ladies and gentlemen. Jo, ja, Vi kör en tredje video tredje dagen i rad här. Det är ju faktiskt så att imorgon så släpps ju NHL 23 officiellt och det är ju ett fantastiskt spel det här. Helt klart alltså jag är supernöjd just nu och det har verkligen liksom tagit tillbaka min spelglädje i det stora hela och i det lilla perspektivet också. Så vi bara vräker ut. Men den här videon är inte till för mig utan den är till för dig. där för, för Har du klickat in på den här så tror jag garanterat att du är nyfiken på spelet. Och framförallt så vill du få en ruskigt bra start på ditt hutspelande i NHL-23. Så här ska vi gå igenom lite saker in-game som jag visar som man kan tänka på att göra. För att få en så bra start som möjligt. Det blir inte så mycket gameplay i sig här. Utan det kan vi prata lite smått om. Men framförallt så blir det att visa vart du hittar det och eh, vad du kan fokusera på och hur du får coins. För det är ju det som är det viktiga i början. men, Oops, oops, oops. Nu ni, eh, så går vi då och kollar hur det ser ut. Här nere har vi eh, vår eh, fina klubb då Malmen HC. Min fina klubb som jag har gjort. Och här ser vi att jag har eh, börjat med att lägga ut en jäkla massa saker på auction House här. Eh, som ni ser så är det tröjor. Det är nog 75 spelare. Det är lite masker, lite tröjor och ja det, det är allt och lite till tänkte jag säga. Sånt man normalt sett kanske inte säljer. Men anledningen till att jag säljer tröjorna nu i början, för vi kan börja prata ekonomi här i eh, Hut. Det är att just nu så finns det inga tröjor ute typ. Eh, de flesta packs som folk öppnar så är det väldigt mycket spelare i. För det är ett högt utbud utav eh, packs som öppnas så här i början för man får lite packs ja, när man startar spel och Beroende på vilken version man köper och hur, hur, hur länge man har spelat. Alltså det är loyalty, loyalty packs får man ju. Och, eh, ja, Det är väldigt mycket packs i flöde. Extremt mycket mer än vad det brukar vara. Och I början så är det ofta också folk som köper lite extra för att få en bra start. Så därför så slänger jag ut det här. Men det är spelare man är ute efter. Så eh, det, det är bara av... Ja, jag, jag bara chansar. För grejen är att jag har väldigt mycket Eh, guldspelare. Men de sitter jag och håller på lite. Nu, här kan vi se, det här har jag sålt. Alltså. Jag sålde det där, den där logon för 2K. Ja. För mig så är inte den värd någonting. Jag sålde den tröjan för 2K. Jag sålde den tröjan för 3K. Ja, som sagt, priserna på grejerna är högre än vad man tror. Speciellt sådana här. Eh, här har vi ju spelare vi har sålt. Och de som är värda att sälja har jag märkt det. 83, 84 till 85 ungefär. Eh, men framförallt 84 och eh, i det här fallet 85 Capriccio fick jag 37K för. Det är ganska mycket coins. Eh, men, men vi ser här på de här spelarna, det är inte så mycket eh, man får. Jag har sålt ett par stycken. Här får jag 950. Det, det är exakt samma eh, jag skulle få om jag quicksällar den. Alltså jag, jag förlorar pengar här. Eh, för det är fem Ungefär vad är det, 44,5 coins i skatt på grund av att jag säljer. Här sålde jag såg en tränare för 4K. Och, och, och Bara snabbt när vi går igenom det här. Alltså Spelarna de går inte för något speciellt och det beror på att det är så stort utbud av spelare. Så jag har börjat gjort tvärtom istället. För om vi går in och kollar här. Normalt sett under säsongen då brukar jag sälja de flesta tradebell grejer jag får för att få in coins. Men om vi kollar här. Jag har alltså 97 spelare som är tradebell. Eh, som jag sitter och håller på. Tills, ja jag skulle säga måndag, tisdag den här veckan som, eh, som, som spelet släpps på. Då tror jag att det kommer börja Försvinner det här stora utbudet för då har folk börjat gjort sätts Då har folk börjat lämna in spelarna. Och det blir mindre och mindre och mindre och då tror jag att det ökar i pris. För det är ganska sjukt. Att ta, ta som exempel här Oliver Björkstrand 81. Han går för typ 1000, Okej då, jag, jag sa fel för det eller 900. Okej då. Han går för tusen, det lägsta man kan sälja honom för. och Jag har aldrig varit med om ett spel där det är så i början. Men jag lärde mig det här nu när jag spelar Fifa 23, när det jag släpptes i början. De första dagarna när det inte är så mycket fokus på gameplay, det är mer fokus på att bygga sitt lag och så vidare. Och man får packs och så. Då är det extremt stort och högt utbud. De flesta har inte råd med de dyrare spelarna och de försöker få råd med dyrare spelare. Försöker få in coins och då är man desperat lägger ut billigt och så där. Så håll på spelarna. Håll på spelarna, håll på spelarna, håll på spelarna. Eller så är det här rätt tillfälle. Och börja på nästa grej som är ett riktigt, riktigt bra tips. Eh, att göra här för att få ett så bra lag som möjligt i början. För vi har team building set. Och jag kommer ihåg förra året. Så var de här eh, ganska krångliga att göra. Men de har, eh, jag tror de gjorde det under halva säsongen förut. Jag kan gå in och kolla. Det är exakt lika mycket spelare som krävs för alla. Förr så behövde man ha en spelare av varje spelare som finns i truppen. Men, men nu är det du behöver ha. Ja, vad blir det? 2, 4, 8, 12, 16 minus 1, 15, 74 plus guldspelare. Och sen behöver du ha en, två, tre, fyra, fem. Fem stycken 80 plus och fem stycken 81 plus spelare. Och nu när de här går för 1000 coins så är det så extremt billigt det bara kan bli. Och det, det tror jag är för att det, det, det är många som inte har börjat på de här satserna just nu utan man väntar lite på det. Och när, jag säger om en två veckor efter spelet har startat och när den tiden är kommit, ja då kommer fodder och, och de här spelarna, jag tror att de kommer gå upp i pris. Det, det behöver inte vara mycket, men, men säg att det är 500 coins mer. Det, det är nästan ett drömscenario. Då, då, då har det ökat med nästa, hälften av värdet redan. Du, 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 om du har 100k spelare så har du 150 000 k då istället. Det är en ganska stor skillnad. Så det det går, går att se på det här på två olika sätt. Antingen så håller man för att göra coins eller vill man göra de här spelarna som faktiskt är väldigt, väldigt bra. Vi har Hedgeock här 89 till exempel. Då behöver du ha de här spelarna. Eh, åtta stycken behöver du ha då. Eh, åtta gånger 25. Vad blir det? 200k. Lite snabbt räknat. Va? Blir det inte det? 25 50 Jo, 200k. Yes, och 200k det är väldigt, väldigt billigt för de här spelarna. De kommer bli dyrare och, dyrare och dyrare och dyrare och dyrare och vissa lag kommer folk sitta och hålla på. Speciellt de som är lite mer eftertraktade. Och för som sagt att få de där åtta spelarna som man behöver för att göra en spelare så, så gör man ett sånt här set. Och fördelen då. Om du nu satsar på att göra en 89 spelare. Fördelen är att under tiden så kommer du få åtta spelare du kan ha i ditt lag. Och I år så har de faktiskt gjort dem eh, ja, spelbara. Det var inte alla spelare förra eh, NHL utan då var man tvungen att, att hålla lite på dem. Så vi kan gå in och snabbt, snabbt, snabbt och eh, kolla på hur det ser ut här i Collection. För här har vi event items och vi har teambuilding och vi har Steve, ja, Steve och Hedjuk och, och grabbarna och de jag tycker ser fantastiskt intressanta ut. Det är Hedjuk. 90, han i acceleration, 89 snabbhet, han bra speed på Han har väldigt hög rörlighet och faktiskt väldigt hög balans för att vara eh, Milan Hedjuk. Eh, hyfsat liten. Så jag tror det här är ett väldigt, väldigt bra kort. Eh, Olli Jokinen, extremt bra forward, eller forward center tror jag att det blir eh, och du har Larry Murphy. Det är de tre, eller vad blir det? Jo, det blir tre som jag tycker ser absolut bäst ut. Sen så har du ju fler som, som ser helt okej okay ut också här. Du skulle kunna göra alla åtta, men då får du sitta ett eh, och så det är faktiskt värt att göra de här. Jag vet inte om jag kommer göra det för det är lite tidskrävande att sitta och hitta de här spelarna och köpa till billigt pris och sådär. Så det tar lite tid. Men är du villig att lägga ner tiden, gör det. För det här till exempel kan du få, den är ju ku. Ja, det är svårt att uttala. Men här kan du få honom. Och då har du honom. Gör du honom, då har du honom fram tills. Du väljer att göra det här 89 kortet. Så du kan fylla på med de här spelarna successivt och successivt bygga vidare tills du får de här ännu bättre spelarna och du kommer ju få untradable kort, alltså obytbara kort och så vidare med som du kan lägga in. Så ett smart tips är att börja spara på det här redan nu. Så identifiera i sådana fall vilken av de här spelarna du vill ha. Börja samla spelare. Till de 84 spelare som krävs för att göra till exempel Milan Hajuck så, så har du ett litet litet försprång. Och du får som sagt 84 spelare plus att du får möjligheten att, att skaffa den här spelaren Hajuck och 89 just nu är ruskigt, ruskigt bra. Det är väl bara Conor McDavid som slår det typ. Så det, det är en grej att fokusera på, det blev ganska långdraget kring just den här grejen, men jag ville verkligen visa det grundligt. För det finns lite annat eh, man kan tänka på också. X-Factor spelare överlag. Eh, efter fjolåret så, så insåg jag att X-Factor spelare är relativt billiga att skaffa själva X-Factor spelaren. Men sen så är de väldigt, väldigt dyra att uppgradera. Så det kommer bli extremt dyrt att uppgradera sig. 3-4 månader framöver. När du har, om du har fem stycken och så kräver varje 5-6 collectibles. eller vad det nu blir. De är typ 300k. Då, då tar det sin tid att uppgradera. Så mitt tips är att öppna så mycket eh, X-Factor sets som möjligt fram tills att du hittar de tre spelarna du vill ha. McDavid, McKinnon och något mer kanske. Eller vilka det nu är. Eh, och, och satsa på dem. Men, Utöver det så är det inte så jättenödvändigt att skaffa sig bra X-Factor spelare eller många rättare sagt X-Factor spelare. Eh, och ett sätt att göra det på det är att gå in på sets så här. Eh, här har jag 43 spelare. Det, det är bara sådana som är untradable och eh, eller inte spelar i alls som, som jag tänker att jag kan ge, göra mig av med. Eh, men det är ganska billigt ändå. 50K för, för en X-Factor spelare. Men som sagt. Du, det finns ingen mening att hålla på att göra x spelare om du redan har tre stycken du är nöjda med som du vill ha. Eh, men, men där kan du få ett och du kan också göra eh, likadant fast med en ikon. Och det kan du få Mario Lemieux, Gretzky, Peter Forsberg, Mats Sundin och alla de här grabbarna. Men det är någonting eh, som är lite, lite dyrare. Det kostar 75 spelare istället. Och jag tror faktiskt att det är större chans rent logiskt att få en okej okay spelare som är en X-Factor spelare jämfört med en, en ikonspelare. För det kan du faktiskt få spelare som inte alls är bra. Men får du Lemieux, får du Peter Forsberg, får du Wengareth, ja då har du bra spelare. Men får du, jag vet inte vem vi ska ta som exempel, men det finns ett par som är ruskigt, ruskigt sega och dåliga och sådär. Då, nej, då är det inte värt det. Så, så om du vill vara på den säkra sidan gör X-Factor sättet Vi har också ett annat sätt du kan få en X-Factor spelare på. Och det är dit jag är på väg nu. Det är på Training Camp här. Du går in på X-Factor Challenge. Och så gör du alla de här. Det här är tidskrävande och det här är för den som verkligen vill lägga ner sig och få en gratis X-Factor spelare. Personligen så har jag inte hittat motivationen till att lägga ner tiden som krävs och, och det är inte speciellt kul att göra det. Så jag vet inte om jag kommer göra det, men kommer du ner hela vägen hit och klarar sista då får du en X-Factor Player Choice Pack. Då får du alltså en X-Factor spelare och det kan vara bra att ha i början, men samtidigt som jag sa om 3-4 månader så är det skitsamma och det, det, den är dyr att uppgradera och du har troligtvis fått den redan och du kan göra en för 50 men är du verkligen hardcore, vill du verkligen få ett max och vill du lägga ner tiden, gör det här. För det är ett väldigt bra sätt att komma ett steg före alla andra om du är villig att göra det. Det finns en liknande grej med power up icons. Men tråkigt nog så får man inte ett sånt choice pack utan här får du en power up collectible. Och det är ju också i runda slängar 40, 40k, 40 50k. Så, så det, det är ju helt klart värde i det men det tar sin lilla tid för det är två minuters perioder och ja det, det är mycket tid som behöver läggas på det. Jag har däremot börjat med de här utmaningarna. Som är bredvid. Det är training camp. Här behöver du bara göra de tre första för att få training camp Collectible pack. Och det är nästan samma på den här behöver du göra alla fyra på, på den andra. För att få uh, alla som finns möjliga men de är lite kortare tidsmässigt och de är enklare att göra än de andra uh, som, vi, som jag precis visade. Uh, och det du gör med dem. Det du gör med dem. Det är att du går in här. Här kan du lämna in den your first step. Men här får du två. Uh, om du lämnar in två stycken plus två silverspelare så får du ett premium pack. Så man kan få två premium pack. Det är ju i och för sig 15K bara Men som sagt de här utmaningarna är så enkla så du kan nästan bara starta matchen, släppa kontrollen och göra någonting annat. Det är liksom ett mål är complete game. Alltså ja, avsluta matchen. Jag hade en som var ha 60% passningar, Slut för matchen och ta inga utvisningar. Det är bara att vinna första tekningen, slå ett pass, sen lämna kontrollen. Så är du klar. Så den är väldigt enkel att göra för att få 275 75 packs. Jag glömde ju faktiskt också nämna... Eh, rush! Det är ju faktiskt eh, lite mer grind i år än vad det har varit tidigare som jag har uppfattat det. för... Tidigare så fick man det första liksom, steget. Det var det var 15 000 poäng. Nu är det 250 000 så det tar lite tid men man har 250 000 mellan varje steg. Det är så man har gjort nu. Ni som såg videon igår. Ni såg att objektivs är liksom jämna steg mellan varje objektiv. Så nu är det 250 000 för varje steg upp till 7,5 miljoner poäng. Och det får ett NHL players pack. Och det är 20 dagar på det. Men det här är ju faktiskt det, det Absolut snabbaste och bästa sättet att få massa packs på. Även fast det krävs en, en aning grind. Du behöver spela ganska mycket för att komma upp till de nivåerna där du verkligen får bra grejer. Men du får power up collectible som är värd 50K. Du får, um, vad hade vi där? Players pack och du får premium two players gold pack, premium pack och ah, nej. En till power up collectible. Och, Premium Player pack, det är till och med bra det också. Eh, men du, som du ser Jumbo Premium pack, Prime pack, Base pack, Power up collectible. Tre stycken Power up collectible som är värda 50k kan du hitta här. Och massa annat smått så, ja. Gå in och kör lite Hoot också. Det, det, min... Jag skulle nästan säga så att det är bättre att börja med Hoot challenges och allt det där innan du börjar gå in och spela Hut Rivals. Som sagt det, det, det var lite. Lite snabbt här lite, lite genomgång av vad du kan göra för att få en, få en uh, tjuvstart eller hur ska man säga få ut max av putt. För du har som sagt lite grejer att göra och du har också ett val liksom om du vill lämna in dela, dina spelare uh, eller om du vill lämna in dem i sådana här sets till till och rerolla alla silverspelare. Lämna in tröjor och, och allt det här. Jag skulle säga på, på de här, den enda som är värd att göra. Det är Celebrations för då får du ett premium pack. De andra får du base pack och mini pack som inte alls är bra. Så då är det bättre att sälja alla tradable kort du får som är utav de här. Alltså quicksälja nästan eller sälja dem på marknaden. Du har lite grejer att göra. De här vet jag inte om man ska bry sig så mycket om. För Du får bara en rating högre när du lämnar in fyra spelare. tror jag det är. Vi, vi dubbelkollar här. Om vi, om vi ska få en 85-spelare så är det bara fy, tre 84-spelare för att få en 85. Det är inte 85 plus utan det är bara 85. Ja, Det, det är så det ser ut just nu. Och Det är väl det jag vill rekommendera. Lite mer gameplay och sånt, det behöver jag spela mer innan jag kan yttra mig om. Men. Jag har märkt att strategier går att mixtra väldigt, väldigt mycket med i år. På det här spelet. Så se till att gå in på strategier, mixtra med dem, testa dig fram, se vad som passar dig bäst. Se om det är mindre spelare som, som passar dig bättre i din spelstil, Eller är det större spelare? Jag har märkt att jag behöver ha lite storlek på mina spelare. Det tycker jag är kul och det har jag tyckt alla år. Men nu funkar det jättebra. Och jag kan inte spela med mindre spel. Så, så ja, det, det är väl det vi, vi tar idag. Som sagt, det blir en liten spontan video. Jag har inte så mycket tid. Jag hoppas att ni får ut någonting av den här videon i alla fall. Och att jag kan fortsätta lägga upp sådana här videos och att det uppskattas. För det är inte så mycket redigering. Det går lite snabbare att göra dem och då hinner jag med det även när jag ska jobba. Är det något annat du tänker på så är det bara att skriva i kommentarerna. Jag hoppas vi syns eh, här imorgon eller när det blir nästa gång och så hoppas jag att eh, du har det riktigt gött. Och att vi kanske ses på Twitch också. Se till att följa där och se till att komma in live. Men fram tills nästa gång, ha det gött så hörs vi. Hej!